The back legs is really nice. Hind legs, yeah. Men den här måste du verkligen, när du sitter ut på den här. Mm. Och jag kanske tar ut på den också under vintern. Så du måste tänka att du rymmer ändå. Ja. Och som du säger, det syns inte att han har så super mycket energi. Nej. Ja, den är väldigt ridbar och den är väldigt under kontroll. Men du kommer att känna det. Ja. Yeah, I tested it in her yesterday, so. Hur har det så mycket med tryck i handen? Ja. Alltså när de visar lite, de rider med ganska mycket tryck i handen, om man säger. De håller det ganska mycket. Ja, men den här red jag igår och jag gör inte. Så, och det kanske ser mer ut så efter honom, du kan ha lite lättare. Ja. Men det är klart att du måste ha en kontakt med honom, framförallt i början. Men sen gjorde jag så i slutet att jag böjde jättemycket och bara låter under finns. Den här tål från början att du börjar lite böja och lite mer. Lindan. Skulle ni se mig då? Oj. Stopp.